välkommen tillbaka till kanalen. Idag, som ni märker, så är det bara jag som sitter här. Och jag tänkte prata med er om coachning. Jag vet att det är många av er som säkert har missat att jag jobbar som coach. Och många av er har blivit coachade av mig. Jag tänkte lite så här. Jag berättar varför jag valde att bli coach. Valde att jobba som coach. Och många av er vet ju om vad jag tidigare har varit med om. Jag tänker att jag upprepar det för er som har missat det. Min tidigare man och även mina yngsta barns pappa. Han tog sitt liv 2018. Det här gjorde att hela mitt liv sattes på en spets. Jag skulle kunna likna det med att man blir fälld jäms med fotknölarna och helt golvad. Vad gör jag nu? Det var den känslan. Och känslan av att jag tror att jag lägger mig ner och själv dör. Jag orkar inte mer om det är det här som är livet. Tidigare så jag jobbade som undersköterska. Och verkligen, jag skojar inte. Jag har verkligen, sen jag gick i åttan och hade min praktik på Huddinge sjukhus på dialysavdelningen, så var jag helt fast. Jag var verkligen så här, alltså det här är det jag ska göra. Det här är, alltså det finns inget bättre. Jag har verkligen känt att jag är som ämnad för det. Och det har jag varit. Jag har verkligen älskat mitt jobb och brunnit för det jag har gjort. 2006 började jag på Karolinska. Först började jag på en lungavdelning, en väldigt tung lungmedicin i Solna. För att sen mina sista år då jobba på gyn på en avdelning också. Jag älskade det, men när min dåvarande man James, när han tog sitt liv, så kände jag inte att någonting var kul längre. Alltså verkligen, ingenting kändes kul. Jag trodde någonstans att jag, fysiskt så är jag ju här, men som ett skal. Jag trodde på något vis att jag kommer vara död inombords och jag kommer vara det för resten av livet. Jag blev ju sjukskriven. Och ganska snabbt, han tog sitt liv på torsdagen, och på måndagen så ringer en handläggare då från Försäkringskassan där hon vill informera mig om att jag kan komma att bli utförsäkrad om jag tänker vara hemma i längre än 90 dagar eller vad det nu var, jag minns inte exakt. Och jag försöker säga, men skämte, alltså skojar du med mig? Alltså min man dog i torsdags. Ja, men det här är någonting som vi är skyldiga att informera om. Ja, men alltså det var ju typ en kvart sedan. Det här var ju liksom, jag kände att jag hade som en blåslampa i ryggen hela tiden, att jag skulle tillbaka till någonting som påminner mig om, vad ska jag kalla det, ett liv som var borta egentligen. För någonstans så kände jag så här efter att James dog, jag kan inte bara gå tillbaka. Alla pratade om, men när ska du gå tillbaks, när ska du börja jobba, när ska du... Och jag var så här, jag kan inte gå tillbaka till ett liv som jag vantrivdes med. För det var hela, det är inte bara självmordet som var ett trauma, utan hela sjukdomshistorien, alltså det pågick i 3 år. Hela den biten skulle jag säga är ett trauma. Och mitt liv var verkligen... jobba, snabbt hem, passa, eller vad jag ska säga, för att jag var så orolig. Jag hade hela tiden oro för att han kommer ta sitt liv. Passa så att han inte skulle kunna göra det. Så det här gjorde att jag trivdes ju inte med någonting längre i mitt liv. Det var ingenting kändes roligt, även om han hade den här psykiska ohälsan, men den smittar. Alltså den gör det. Och... det är rätt omöjligt att stå bredvid och älska livet när man har någon som
verkligen mår jättedåligt och när som helst kan tänka sig att avsluta sitt liv. Det gjorde i alla fall att jag kände lite protest emot hela systemet. Jag började ifrågasätta allting. Men vem har sagt att det är bra för mig att börja man går tillbaka till 25% och sen 50% och sen 75% och sen 100%. När det egentligen är det värsta som skulle kunna hända mig. För jag måste hitta en ny väg. Alltså jag måste möblera om. Jag måste skaffa ett husdjur. Jag kan inte gå tillbaka som om ingenting har hänt. När allting har hänt. Alltså allting har förändrats. Hela min världsbild förändrades. Hur som helst, på grund av att det skulle vara liksom rehabmöten och så vidare med Försäkringskassan och det var facket och det var liksom, så kände jag till slut att nej, alltså jag måste få sörja, jag måste få göra det i min takt. Det funkar inte att någon annan försöker trycka på mig åt något håll som jag är säker på att jag inte vill åt längre. Så det här gjorde ju då att jag bad om att få vara tjänstledig. Så jag var känslig, jag minns inte nu om det var 5 månader. Men där var det så skönt. För det var ingen annan som pushade på mig åt något håll. Utan bara att här kunde jag bara få känna efter. Vad behöver jag göra? För någonstans i det här så visste jag att jag behöver få sörja. Och jag behöver få göra det på mitt sätt. Inte att någon annan bestämmer hur jag ska sörja. Hur länge jag får sörja. Alltså det var så sjuka, vad ska jag säga, det satt så djupt i samhället hur man ska göra när man sörjer. Och de här reglerna eller normerna eller vad ska jag säga, jag tror de sätts utav människor som inte någonsin har behövt sörja på det sättet. Jag tog ett kraftigt avstamp ifrån det där och bara låt mig få sörja på mitt sätt. Och mitt sätt var att sörja fullt ut och här och nu. Om jag skulle gå tillbaka och jobbat efter 2 månader, då kan jag säga, eller efter 1 månad eller 3 månader, då kan jag säga att då hade jag troligtvis fortfarande suttit i djup sorg. Det enda som sker är ju att man skjuter upp sorgen. Men det finns ingen genväg genom sorgen. Man behöver gå igenom det. Man behöver känna. Man behöver skrika ut. Man behöver få bli arg. Man behöver få gå igenom alla de stegen. Jag valde att vara känslig istället. För att känna på hur samhället tryckte mig åt ett håll jag inte ville. Så det slutade med att jag ligger i sängen en dag. Och mina dagar såg ut ungefär likadant. Jag kände mig som ett skal invändigt. Jag såg till att alla barn kom iväg på morgonen och då lämna och fixa med frukost och tvätta och allt det här vanliga. När jag kom hem, eller på vägen ifrån förskolan, när jag var på väg hem så började jag alltid gråta i bilen. Hem och så gick jag och la mig i sängen ovanpå täcket med en filt över mig och bara, ska livet vara så här? Det var en dag då som skilde sig lite från de andra för jag låg och scrollade på Instagram. Och plötsligt så, ni vet, man klickar in sig och så kommer man vidare liksom. Och till slut är man på någon sida som man bara, men det här var ju ett intressant konto. Och då ser jag högst upp att den här personen jobbar som livscoach. Och i mig är det som att det bara, jag är ju egentligen en livscoach. Jag ska bara se vad det är för något. Så då börjar jag söka på det. Och här kan jag lova att jag fick hjälp. Det är jag övertygad om. För att jag har aldrig någonsin haft en tanken på att jag skulle jobba med och hjälpa människor fast på ett helt annat sätt än inom vården. Alltså fysiskt och omvårdnadsmässigt. Men jag går in och börjar söka på det och hittar en utbildning som jag kände, den här ska jag gå. Och den var inriktad både att jag är livscoach och sen kunde jag bygga på den här då, så att jag blev andlig mental coach och även beroende och medberoende coach. Och jag kände ju verkligen att jag behöver ju själv gå igenom de här bitarna. Jag bokade in mig. Jag kollade först med min familj. Finns det någon möjlighet att någon kan passa mina barn under den här tiden? Så att jag
drar iväg på en utbildning. Det här var 4 månader efter att James dog som jag sätter mig i bilen för första gången egentligen ensam. Och känslan när jag sätter mig i bilen, det är verkligen så här, jag äger min väg. Det var så sjuk känsla. Jag åkte till Västerås och där skulle jag vara på den här utbildningen då, så skulle jag vara där i 7 dagar. Och det var verkligen så här, från 8 till 22 på kvällen. Så gå ifrån att fixa och dona här hemma som det enda. Det var det enda jag liksom fixade med. Jag mäktade inte med att göra någonting mer än det. Utan jag gjorde bara vad jag måste. Så från det till att verkligen köra 8 till 22. Och jag var snäll mot mig själv också. Jag var så här, om jag inte känner att det här är min grej, så är det okej för mig att jag avbryter, att jag åker hem. Det är okej. Men när jag kommer dit så känner jag verkligen att jag är på precis rätt plats. Precis just nu. Det är just precis där jag ska vara. Och jag kan säga att det hände så mycket under den veckan och jag verkligen gick in på djupet av mig själv. Och det fanns ingen tvekan om vad jag sen skulle starta igång. Jag kände verkligen att, men alltså det är livscoach jag ska jobba som. Det finns inget annat, utan det är det jag vill göra. Så att jag drar igång det här direkt när jag kommer hem. Och jag kan säga er att bara jag satte mig i bilen så började tändas en gnista i min mage. Och jag hade inte känt den på flera år. Men jag kände verkligen att det här är början på någonting nytt. Lite det jag var ute efter. Att jag var tvungen att göra någonting. Jag måste ändra om saker och ting. Jag kan inte bara fortsätta i det här ekorrhjulet som jag faktiskt aldrig har trivts i. Så nu hade jag chansen att ändra om och göra från början. Så det jag gör idag, jag har alltid känt att jag ska hjälpa andra människor. Det har aldrig varit något snack om saken. Utan jag brinner för att hjälpa andra människor. Men det var tidsbestämt att jag skulle jobba inom vården under de åren som jag jobbade där. Och jag har alltid älskat det. Men till den här punkten så var det så här, nu ska jag göra någonting annat. Men jag behövde få komma på själv vad. Och jag behövde känna här inne att det här ska jag göra. Någonstans där var det som fick mig att kunna komma tillbaka i den bemärkelsen som andra menar. Att jag ska börja liksom leva igen. Men jag behövde göra det på mitt sätt. Och det gjorde jag. Nu jobbar jag som livscoach. Och jag coachar veckorna i ända. Och håller ju samtidigt på. De flesta utav er vet ju att jag jobbar ihop med Andreas också. Så att vi har ju ett företag ihop där vi har liksom som olika grenar. Där han är medium och jag är livscoach. Men vi har också samma intressen som möts väldigt, väldigt fint. Mitt jobb som coach, det är att finnas där som ett bollplank. Och verkligen stötta. Och genom att man finns där som ett bollplank så kommer man också komma till en massa insikter som man faktiskt inte gör när man sitter själv och har samma tankar i huvudet hela tiden. Man sitter och ältar, som det kallas. När man pratar med mig som coach så blir det ju inte ett ältande. Utan här sitter jag ju och styr lite åt vilket håll vi ska åt. Och målet är alltid framåt. Vi ska inte sträva bakåt. Däremot, för att komma framåt så behöver vi ibland gå igenom vad är det som har hänt bakåt. Vart har vi fastnat? För faktum är att vi lever väldigt mycket i det förflutna. Saker och ting, trauman som har påverkat oss, som vi aldrig har sörjt, som vi aldrig har liksom tagit tag i, känt alla de här känslorna. De ligger ju kvar om vi inte har gjort det. Precis som en sorg. Allt vi har gått igenom som har varit jobbigt, det behöver vi gå igenom. Och gör vi inte det utan vi försöker fly ifrån det, så spelar det ingen roll att det har gått 20 år sedan det hände. Vi kommer vara fast i det. Och vi kommer agera på allting som sker nu på
ja, genom hur vi ser livet med de ögonen istället för att gå igenom det som har hänt. Vi kan inte ändra på det förflutna, men däremot så är det meningen att vi ska gå tillbaka, bli medvetna om vad var egentligen som hände. Vad var min del i det hela? Det är en jätteviktig del. Medvetenhet är nyckeln till att vi sen ska kunna förändra. Och människor har en tendens till att leva antingen i det förflutna eller i framtiden. Man lever inte här och nu. Och här är min roll jätteviktig som coach. Att verkligen, nu tar vi ner fötterna på jorden och verkligen här och nu. Hur mår vi här och nu? Och vad är viktigt för dig? Och vem är du? Det här sker ju på genom samtal. Och som det är nu i coronatider så är det ju genom videosamtal. Men just att jag kommer ställa tusentals frågor. Vilket gör att min klient framför sig kommer höra sina egna svar på de här. Men gud, vänta. Det har du ju rätt i. Samtidigt som jag inte har sagt något. Utan det har ju varit, svaren kommer ifrån klienten själv. Jag kan med handen på hjärtat säga att jag i den här största smärtsamma sorgen kunde någonstans omvandla. För min strävan efter att leva är så förbannat stor. Jag vill leva, även om jag kände att det är hopplöst. Jag tror inte jag kommer kunna leva igen. Så drivkraften ditåt fanns någonstans där inne. Jag tror att vi allihopa har den. Vi vill leva, men ibland fastnar vi. Här, som sagt, fick jag hjälp från olika håll. Och inte från de som är levande, skulle jag inte säga. Utan jag är övertygad om att min man James då hjälpte mig jättemycket på vägen. Vi allihopa har den här gnistan någonstans inom oss. Även om den kan lysa väldigt, väldigt svagt stundvis när vi känner att vi går igenom jobbiga saker. Vi alla kan hitta den igen. Men ibland kan man behöva lite hjälp på traven. Genom coachningen så är det också att man kommer till massa, massa insikter. Som hur viktig man är. Vilken viktig roll man har. Vilket stort värde man själv har. För människor har en tendens till att bara leva på. Jag kan säga så här, med handen på mitt hjärta. Att genom att jag valde att byta ut min bana helt. Så har jag skapat mig ett liv som jag inte behöver ta semester ifrån. Jag känner på riktigt, jag skulle kunna sitta och coacha hela somrarna. Alltså jag behöver inte, för mig är inte coachning ett jobb, alltså ett yrke. Utan jag har aldrig någon söndagsångest. Utan jag gör ju det jag verkligen brinner för. Jag gör ju det jag älskar. Och jag tror att vi allihopa har det där inom oss. Att vi har någonting som vi egentligen skulle vilja göra. Men vi fortsätter i samma spår ändå. Men nu är jag ju ändå utbildad. Vad det nu kan vara. Så att nu fortsätter jag på det här spåret. Eller men jag tjänar ju ändå rätt bra nu. Så att jag fortsätter på det här spåret. Tänk om vi alla skulle göra det vi verkligen brinner för. Tänk hur bra folk skulle må då. Jag vill att ni tänker lite extra på det. Vad skulle ni vilja göra om dagarna? Istället för att, vad skulle du vilja bli när du blir stor? Eller vad skulle du vilja jobba med? Tänk istället, vad skulle jag vilja göra på mina dagar? Och då kan ni börja närma er kärnan. För att gör vi det, om alla gör det som man faktiskt är här på jorden för att göra, så kommer det generera pengar. Men det är inte det som styr oss. Det är inte hur mycket pengar vi kommer tjäna. Det är inte det som gör att vi väljer vad vi ska göra. Utan det är det här där inne, våran kärna. Så jag vill att ni tar med er det här idag. Fundera på vad ni verkligen skulle vilja göra om dagarna. Och fundera också på, är det det jag gör idag? Eller kan jag faktiskt byta? Och mitt svar på det är, ja, du kan byta. Oavsett vad du gör. Oavsett hur mycket fast du känner att du sitter. Du sitter inte fast. Det är en illusion. Det är ingen som håller fast dig.
Tack snälla ni för att ni har lyssnat. Och vill du boka in dig på en coachning så går du in på www.tvillingsjälar.se och gå in på tjänster så hittar du mig där. Var rädd om er där ute och gillar ni det här klippet så tumma upp och glöm inte att prenumerera på kanalen för guds skull. Vi har ju så mycket andra saker framför oss och massa annat som ni inte vill missa. Var rädd om er. Mwah!